ord mot mig. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Aldrig kan jag glömma vad han gjort för mig. Han hör mig när jag ber, vad Gud är god mot mig. Han hör mig när jag ber, vad Gud är god mot mig. Han hör mig när jag ber, vad Gud är god mot mig. Aldrig kan jag glömma vad han gjort för mig. Klämmer vi ända från tårna. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Aldrig kan jag glömma vad han gjort för mig. Han hör mig när det regnar, vad Gud är god mot mig. Han hör mig när det snöar, vad Gud är god mot mig. Han hör mig när det haglar, vad Gud är god mot mig. Aldrig kan jag glömma vad han gjort för mig. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Åh, oh, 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 vad Gud är god mot mig. Aldrig kan jag glömma vad han gjort för mig. Jag måste ta Imse Vimse spindel. Ni kommer inte tro att jag är riktigt klok nu. Men och det var ett par där som gjorde rörelse. Nu i Imse Vimse spindel måste ni göra rörelse. Och ni tänker, men det är ju ingen kristen sång. Ja, ni ska snart få höra. Imsel, vimsel, spindel, klättra upp för tron. Ner faller regnet, spola spindeln bort. Uppstiger solen, torka bort allt regn. Imsel, vimsel, spindel, klättra upp igen. Ja, det var jättebra, men vi måste ta en gång till. Det blir ingen predikan för ni gör rörelserna. Imsel, vimsel, spindel, klättra upp för tron. Ner faller regnet, spola spindeln bort. Uppstiger solen, torka bort allt regn. Imsel, vimsel, spindel, klättra upp igen. Hur bra som helst, det var en väldigt vacker sång där med. Var det, vilket härligt språk var det? Finska, ja, det är helt underbart. I himlen ska vi alla tala finska, för det tar vi evighet att lära sig. Så lika bra vi börjar alla redan här på jorden. Lite allvarligt nu bara. Ni kanske undrar varför vi sjunger Imse Vimse spindel. Ingen kristen sång, men en hel predikan för mig. Helt kort, jag vill inte fastna i det. Jag vill bara säga, för några år sedan så dog både min fru och vår nyfödde son. De dog och sådär. Och då har vi en dotter som heter Desiree. Hon var några år då gammal. Och hon var ju så ledsen när mamma hade dött. Och jag brukar hålla i henne, som låg och luta mot min axel här och sådär. Hon grät och jag var i chocktillstånd, så det var inte alls lätt att hantera. Men jag brukar sjunga för henne. Hon brukar gärna vilja sjunga den här sången, Halleluja du bor i mig, om ni kommer ihåg den. Halleluja du bor i mig, den sången brukar jag sjunga för henne. Hon brukade önska den sången. Så ofta så önskade hon sig den här sången. Och då frågade jag henne när hon grät och låg på min axel. Ska jag sjunga en sång? Ja, sa hon. Vilken då? Då trodde jag hon skulle säga Halleluja du bor i mig. Men då sa hon spindeln. Imse vimse spindeln. Och jag tänkte, Imse vimse spindeln, det är ju ingen kristen sång. Men jag sjöng den för henne. Och det var en hel predikan. Hel predikan. Alltså Imse vimse spindeln som försöker klättra upp då för tråden.
Men så kommer katastrofen, regnet kommer och spolar spindeln bort. Men så kommer miraklet, undret. Solen kommer och torkar bort allt regn. Så med nya tag kunde liksom klättra upp igen. Alltså miraklet, Gud kom, Jesus kom och gav nya mod igen så man klarar av att klättra upp igen. En hel predikan. Så den betyder väldigt mycket för mig. Imse vimse spindel, imse vimse spindel, klättra på. Ner faller regnet, spola spindeln bort. Uppstiger solen, torka bort allt regn. Imsel vimsel spindel, klättra upp igen. Det sker igen, om blott vi beder. Ja, om vi beder, det sker igen. Som svar på bön har Gud gjort under. Ja, stora under skall ske igen. Det sker igen, om blott vi beder. Ja, om vi beder, det sker igen. Som svar på bön har Gud gjort under. Ja, stora under skall ske igen. Och igen, och igen, och igen. Ja, jag är lite livlig, ja, men du vet när man släpper hästen lös eller kalvarna lösa på, det blir sommar och ja, ni vet, och hoppar och springer de och dansar så här. Är ni inte uppvuxna på bondgård? Det är jag. Ska vi lugna ner oss lite? Eller jag kanske? Sjunga en sång som Elvis Presley sjöng. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Alla ting runt omkring smälter bort som snö. I ljuset av hans ära och makt. Fäst dina ögon på Jesus. Se in i verkligheten själv. Se upp till hans kors och du ser hans triumf i den död som blir livet för dig. Visste ni det att han hade sjungit den? Sjunkit Elvis Presley. Jag måste berätta. Ibland är man ju lite snurrig. Men det är ju aldrig nej. Men en annan kan ju vara det. Och jag läste Höga Visan. Och var en bibelvers där. Och när jag läste den här versen så gör det en melodi inom mig. Och jag tänkte, wow, jag fick den här från Gud, tänkte jag. Och så berättade jag på möten, när jag läste den här versen, så fick jag den här sången från Gud och allting. Ända tills jag förstod att det var en Elvis Presley-sång. Så det blev lite fel. Så att ibland vet man inte var det kommer ifrån alltid. Vilken underbar. Ska vi se här. Trygghet jag nu har innesluten helt i Jesu nåd. Gud är nu min far. Jag är alla dagar innesluten helt i Jesu nåd. Tro på Jesus. Han som ditt bästa vill och vet. Tro på Jesus, han bevarade i evighet. Tro
på Jesus, han som ditt bästa vill och vet. Tro på Jesus, han bevarar dig evighet. Herre Jesus, jag tackar dig för att du är så mäktig. Jag tackar dig att du lever. Jag tackar dig att du är uppstånden. Jag tackar dig precis för allting. För du är värd att tackas. Du är värd att hyllas. Och du är värd att tillbedjas. Jag prisar dig Jesus. Vi prisar dig. Vi lovar dig. Vi ärar dig. Vi tackar dig för korset. Vi tackar dig för blodet. Vi tackar dig för ordet. Vi tackar dig för löftena. För du är mäktig. Och du är på tronen idag Jesus. Och du lever i evighetens evigheter. Och din nåd, den tar aldrig slut. Du är så fantastisk Jesus. Du är så mäktig. Tack att du välsignar alla mina vänner och syskon och här. Tack att du rör vid dem genom den heligande. Och tack att du vill komma med en uppmuntrande. Du vill inte komma med fördömande, men du vill uppmuntra, du vill välsigna. Och jag tackar också för omvändelse. Jag tackar också för frälsning. Jag tackar också för befrielse. Tack Jesus, Guds son. Tack Jesus. Amen. Ja, som jag sa innan så lever vi i en märklig tid. Jag är helt övertygad om att vi lever i den sista tiden. Jag är jätteövertygad om det här. Och det är så mycket som pekar på det faktiskt. Och alla de sortes konstiga villoläror kommer alltså. Det bara öser över en. Ena är värre än den andra. Och, ja, det är såna mycket lustiga saker som sker i vår tid. Det är total förvirring alltså. Total förvirring. Så det gäller, som vi talade om förra timmen, hålla fast vid Jesus. Tro på honom. Lita på honom. För det är endast Jesus Kristus som frälser. Jag har tagit upp en del artiklar på min hemsida som är helt otroliga. Och det är lite tidstecken då att vi lever i den sista tiden. Det finns flera tidstecken om det här. Israel är ju egentligen det bästa tidstecknet. Det är ju otroligt tidstecken. Men det finns också på moralens område, det vet ni, ni behöver bara slå upp en tidning eller kolla i tv. Ja, vad som helst, moralens förfall är ju helt otroligt. Det är ekonomins område inom världen, jag menar, det, jag vet ju, Telia butiker tar ju inte emot pengar utan det är kort. Swedbank vet jag inte om de överhuvudtaget har några pengar kvar. Banker som inte har pengar, det är väldigt konstigt. Men okej, men det finns tidstecken av, det, av alla de sortes alltså. Vi har krig, tidstecken. ISIS, om inget annat, och mycket annat. Det är såna saker som händer som man tror inte det är sant. Jag vet inte, det finns hur många som helst. Va? Och jag berättade innan, jag nämnde det bara helt kort igen. Jag tycker det är helt märkligt, det där med halshuggningar då va. Att jag funderade när det stod i uppenbarelseboken då att folk skulle halshuggas, de som inte tog emot märket, antikristmärket. Jag tänkte, jag förstod inte det. Och många gånger har det varit så när vi läst profetiorna. Så har vi inte förstått dem riktigt på grund av att vi har inte levt i den tid där det uppfylls. Vi har inte kunnat förstå hur ska det här gå till. Men då när man närmar sig den tiden och håller på att uppfyllas, då plötsligt ser man det. Oj då, det är så det står, bokstavligt till och med. Och när då ISIS då halshugger då 21 kristna vid Libyens kust, där havet färgas rött av deras blod, fruktansvärda saker. Går ju profetiorna uppfyllelse bokstavligt och ordagrant. Det är ju helt otroligt. Så det stämmer det här med Bibeln. Vi lever i den sista tiden och snart kommer Jesus och hämtar hem sin brud. Som är du och jag, sin församling. De som tror på honom och litar på hans ord.
Och vi som då, och de som då får följa med, det är de som är frälsta och tillhör Herren Jesus Kristus. Sen finns det ett annat tidstecken, har jag märkt, som vi lever i Sverige, och det är avfallet i den kristna församlingen. Det är faktiskt så. Du vet, när vi då talar om att vi måste predika om Jesus, så finns det en anledning till det. Människor måste få veta hur man blir frälsta. Det är ibland vet inte. Skulle vi fråga en del kristna, hur blir man frälst? Så skulle en del kristna inte kunna svara på det. De har ingen aning. Och skulle jag fråga en del kristna, när blev du frälst? Då skulle man få svar från en del, ja det förstår du, det har jag varit hela mitt liv. Jag har vuxit in i det. Det är egentligen väldigt lustigt svar, därför att skulle man råka befinna sig i ett hus som brinner, och man håller på att brinna in i det här huset, och det kommer brandmän och rädda en från det här brinnande huset. Om de kommer rädda dig från det brinnande huset. Och jag sen kommer fråga dig, när räddade brandmännen dig? Ja, det har jag varit hela mitt liv. Det har jag vuxit in i. Förstår du vad konstigt det blir då? När man börjar tänka så. Ja, men det finns ett då och ett nu. Och det är Jesus Kristus som räddar och frälser. Det är honom man behöver ta emot och bli frälst. Det finns människor, de har inte en aning om hur man blir frälst. Och som är med i våra församlingar. Så det finns all anledning att tala om det här. Så att jag själv, när jag kom till tro i samba, då tränade jag väldigt mycket karate. Behöver inte vara rädd för mig. Jag är inte vig idag. Jag skulle bara sträcka mig. Och karate är väldigt buddhistiskt i. Och religion och all massa konstigheter, meditation och flum och farliga saker. Och Jesus visade mig att jag skulle sluta med det, så gjorde jag det. Och bara det är en hel berättelse, men jag kan ju inte ta tid här nu med det. Helt otroligt egentligen. Så jag vet att det där är inget bra, det där är farligt. Och då slår jag upp Expressen och läser då att en frälsningsarmé lokal i Malmö tränar om jiu-jitsu i frälsningsarmén. Och jag har ju varit i frälsningsarmé kåre, jag vet att det är bra där, men det är inte bra. De tränar alltså jiu-jitsu, som är form av karate. Det hör till karatefamiljen, som kallas för budo. Det ingår det i meditation och allt möjligt, buddhism och sådana här saker. Som inte det räckte, de tränar och håller också på med att lära ut yoga. Österländskt tänkande. I en kristen församling då. Bara ett exempel. Det sker i svensk kristenhet idag. Och ingen knappt reagerar. Ja, men de säger de så här, ja men vi når ju människor med frälsning och så. Ja, men på vilket vis då? På vilket sätt? Det är ett avfall. Och det har jag ju fått klagomål på. jag lyfter fram att i en församling i Alingsås, där har de hyrt in en imam som undervisar dem om islam. En kristen församling. Där undervisar de om islam. Ja, då säger de, ja vi har döpt 10 stycken muslimer. Ja, men det är fel. Och reagerar man inte på det här, då blir det ju, det är allvarligt. Det är en tid av utan dess motstycke. Och vi lever i en tid av avfall faktiskt. Det är därför vi måste leva nära Jesus. Nu ska vi inte bli rädda så här och tänka, ja det går inte gå någonstans. Allt är vill och lära. Nej, det finns bra saker med. Det finns bra församlingar också. Allt är inte vill och lära. Det finns de som inte vågar gå någonstans. De stannar hemma och kritiserar allt mot alla bakom dataskärmen. Va? Så ska det inte vara. Men det finns. Så vi behöver mer än någonsin tala om Jesus.
Då förstår du. Jag är en tvättäkta evangelist. Det är så Jesus fixerad. Jag är Jesus fanatiker. Utan honom ska jag aldrig klara mig. Och som jag då berättade, man tror ju inte det är sant. När jag då liksom skrev det här att du blir frälst endast genom Jesus Kristus. Och jag får då brev, ett mejl från en person, en pastor då, som går emot mig. Och liksom anklagar mig att jag liksom gick emot kyrkan då och sådär va. Att vi måste ju ha den. Ja, men för du behöver församlingen för att bli, växa i tron. Men inte för att bli frälst. Det behöver du Jesus. Jag ska berätta en hemlighet för er. Jag har en dotter som jag sa. Hon är snart 9 år. Hon tror på Jesus. Hon är frälst. Men jag har ju bestämt mig för att inte uppfostra henne kristet. Nu kommer du reagera på mig. Jag vill inte uppfostra henne så att hon lär sig säga alla repliker rätt. Klä sig som en kristen och vara som en religiös papegoja. Men inte ha livet i Jesus. Det blir ju helt vansinnigt. Men jag vill vinna henne för Jesus. Hon behöver bli frälst. Ha en bekännande tro på Jesus. Och det har hon. Hon har en bekännande tro. Och ibland säger hon saker som jag bara häpnar över. Och när hon har hört om Big Bang i skolan så sa jag hon till, nej, jag tror inte på det här. Gud skapade världen, säger hon. Hon tänker själv, hon har egen tro. Hon har inte en ärvd tro. Hon har ingen papegojetro. Utan hon har en tro som bär. Det. Vinn barnen för Jesus. Det är en stor hemlighet. Ingen religiös ärvd papegojtro, det frälser inte. Men en personlig tro på Jesus frälse. Jag blev så fascinerad häromdagen. Vi har ett spel hemma som heter Vem kom först? Hönan eller ägget? Och vi brukar spela det, hon och jag. Och då tänkte jag skoja lite med henne. Vem kom först då? Hönan eller ägget? Ja, hönan, sa hon. Och så tänkte jag, ja, varför då? Frågade jag henne. Jag tänkte hon skulle svara att Gud hade skapat hönan. Ja, annars skulle ju inte ägget kunna komma till, bli till. Självklart va? De är så begåvade. En annan har ju inte de där riktiga geniknölarna. Så att det här är otroligt att det här händer i svensk kristenhet. Och jag vill inte måla mörkt här, men vi måste vara ärliga. Vi behöver än en gång bara förkunna och proklamera Jesus Kristus. Att det är han och ingen annan än han som vi då blir frälsta i och genom. Jag har mer på lager här. Jag ska bara se, plocka upp det i mitt huvud med det. Du vet, man börjar ju bli gammal nu för tiden. Jag sa ju innan att jag är 50 år, så jag... Nej, jag skojar. När jag började förkunna och så här, så sa jag ju innan att jag var väldigt noga att tala om Jesus. Därför jag förstod att det hänger på honom. Allting hänger på honom. Får vi inte tag på honom, då missar vi precis allting. Och det finns ju sammanhang där en del är rädda för att nämna om Jesus. Men börjar vi själva censurera? Ja, nu får vi inte stöta här. Ja, då blir det ju fel. Vi är bäst på att censurera om du bara visste vad vi är duktiga på att censurera. Men vi ska vara frimodiga. För människor behöver höra om Jesus. Hade inte jag fått höra om honom hade jag aldrig blivit frälst. Hade aldrig blivit frälst. Det kom ett mejl då där de skrev liksom. Ja, jag fick ett mejl från en annan person. Han undrade om han kunde vara med i Svenska kyrkan, för det hände så mycket tråkigheter där. Och ja, homosexualitet och allt sånt. Och nu har de anställt en imam med, sa då, skrev han. Jag vet inte om det är sant. Om Svenska kyrkan har anställt en imam. Så han undrar liksom om man kunde liksom gå ur Svenska kyrkan och behålla sin tro på Jesus och inte den blir skadad. Nu är det ju inte min sak att säga till folk om de ska gå ur församlingar eller ej. Men man kan ju fundera på om tron blir skadad om man stannar kvar.
i vissa sammanhang. Men det är så här, jag läste någon replik någonstans, en märklig replik som jag fastnade för. Att många går ur för kyrkan inte för att de har förlorat tron, utan för att behålla den. Oj då. Det är också märkligt, va? Men det finns församlingar där Jesus är på topp. Där han är Herren, så du behöver inte vara rädd. Det finns alla de sortens församlingar. Så att, men detta är tidstecken. Vi lever i den sista tiden. Vi gör det. Jag är helt övertygad om det. Vi ska läsa från Bibeln, Johannes brevet. Så fort jag hittat det. Jag tror att det ska vara kapitel 5, Johannes brevet. Och det är vers 13. Detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv, ni som tror på Guds sons namn. Detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv, ni som tror på Guds sons namn. Innan vi går vidare in på det så ska jag ta ett exempel till. Det kom ett mejl från någon som skrivit läsa mejl på min blogghemsida, bloggsajt apg29.nu, om att en pingkyrka hade hyrt ut till en mässa, till filmmässa av något slag, film- och spelmässa. Det var massa demoner och allting i deras utbud. Och det var ett par då, de var så upprörda över det här. Och de skrev till mig att ja, det är inte första gången, utan de har också hyrt ut till New Age och såna här saker. New Age-mässa. Och det här var ju nu i helgen som gick då. Och den här församlingen hade då inställt sin egen gudstjänst för den här mässan. Jag själv medlem i en pingkyrka, och detta var en pingkyrka. Ja, men det är så inte klanka ner något, men det går in i hela kristenheten på något konstigt vis. Det gör det. Jag måste leva nära Jesus. Ah. Detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv, ni som tror på Guds sons namn. Och nu ska du höra någonting. När du tror på Jesus, då vet du. När du tror på Jesus, då har du vetskap. En del vill ha bevis innan de tror. Men om du har bevis innan du tror, då vet du. Hur ska du då kunna tro? Det var heter filosofiskt, va? Det var djupt för att komma från mig. En del säger så här. Ja, om Gud, du kan bevisa att Gud finns, och så, då ska jag tro. Nej, det börjar inte där. Det börjar inte med vetskap. Det börjar med tro. För vet du, ja då tror du inte. Du kan ju inte tro om du vet. Ja, om Gud ställer sig framför mig här nu, då ska jag tro. Nej, men då tror du ju inte. Då vet du ju. Och tack gode Gud att inte han svarar på en sån dåraktig bön. För skulle han ställa sig framför dig och säga, här är jag. Ja, då kan du ju inte tro. Och då kan du inte bli frälst. Det stämmer ju. Därför att det börjar med tron, inte med vetande. Aldrig vetande före tron, utan tron före vetande. Detta skriver jag till er
för att ni ska veta att ni har evigt liv. Och vilka som ska veta och kan veta att de har evigt liv? Ni som tror på Guds sons namn. Ni som tror, ni kan veta. Vetskapen kommer av tron. Är det för djupt? Vetskapen kommer av tron. Aldrig tvärtom. Jag vet att jag vet. Men det är på grund av att jag tror. Tron är hemligheten. Tron är hemligheten att du tror på Jesus som Guds son. Då först vet du. Det här är sant. Då först kommer förvissningen. Det här är sant. En vän till mig som jag hade försökt övertyga om att bli frälst. Och alltid har svarat på fråga efter fråga. Vad han ställde. Men han begrep inte mina svar. Men en dag så tog han emot Jesus. Blev frälst. Och då sa han plötsligt till mig. Nu förstår jag. I Jesus Kristus så förstod han. Det är hemligheten. Tron kommer före vetande. Tron kommer före vetande. Det var någon som frågade mig. Tror du på Gud? Eller tror du på Jesus? Han var inte frälst. Han som ställde frågan. Tror du på Gud eller tror du på Jesus? Jag sa, då jag tror på Jesus, då tror jag på Gud. Och vet du vad han sa? Det var bra svarat. Och det märkliga var att jag hade tänkt på det svaret innan jag fick frågan. Det är Jesus. Oh, du märker, jag kan ju inte låta bli tala om Jesus. Han har ju förvandlat mitt liv. Hur ska kunna låta bli tala om honom? Det går inte. Jag måste säga. När jag då. På den här bloggsajten. Det är så mycket Jesus-centrerade artiklar. Jesus-fixerat och sådär, va. Vilket är bra. Så jag har till och med fått klagomål från ateister. När jag inte nämnt någonting om Jesus. Ja, nu har du skrivit inget om Jesus. Då har det gått. Då har man lyckats, tycker jag faktiskt. Jag vill gärna säga det här att, som sagt, vi lever i sista tiden. Och jag vill inte mörklägga, men största beviset, en av bevisen, en av tecknen, är det här med avfallet. Men vi ska hålla modet uppe och inte se allt. Allt är inte villolära. Allt är inte det. Det finns äkta varor. Det finns bröder och systrar som verkligen tror på Jesus. Sen finns det sammanhang där man tycker här är ju tårt som fnöske. Ja, de är så torra. Men när man behöver dem, vännerna, syskonen, då märker man att det är genuint äkta. Och man får stöd och man växer faktiskt i en sådan gemenskap också. Allt är inte vill att lära. Det kan vara mycket bra. Och att man tror på Herren Kristus Jesus. Nu ska jag berätta en hemlighet för er. Jag tvivlar inte. Det måste ju vara normalt för en kristen att tro. Eller hur? Jag tvivlar inte. Men det fanns en tid i mitt liv då jag brottades av som fruktansvärt tvivel. Jag redde inte ut det. Jag hade bestämt mig. Jag ska tro. Men det bara attackerade mig och jag redde inte ut. Jag till och med var det folk som profeterade. Det är någon här inne som tvivlar, men det hjälpte inte. Jag bad om bönhjälp, det hjälpte inte. Inget funkade. Det bara gnagde i min hjärna, det bara ältade. Det var hemskt jobbigt. Sen läste jag en gammal bok. Den hette Vägen till full kraft. Jag kommer inte ihåg vem det var som hade skrivit den. Om det var Tori eller Modi eller någon av de här. Och där stod det plötsligt vad tvivel kan uppkomma av.
Nämligen att man inte lever överlåtet liv åt Jesus. Och jag tänkte lite surt, men jag lever väl överlåtet liv åt Jesus. Men eftersom jag hade brottats med det här så otroligt mycket tänkte jag, nej, jag testar det här. Jag överlåter mig åt Jesus. Och det gjorde jag då, böjde knä där jag befann mig. Och bad om förlåtelse för tvivlet och överlät mig åt Jesus. Och bekände honom som min Herre och frälsare, och tvivlet försvann för alltid. En hemlighet. Det försvann för alltid. Jag kan inte tvivla att Jesus köpt mig. För med sin ande han själv har döpt mig. Det försvann för alltid. Den hemlighet att leva nära Jesus. Så gör det nu i den tid som ligger framför. Det är en spännande tid. Uppenbarelse och profetiornas tid går i uppfyllelse. Och Jesus kommer snart. Gud välsigna dig. Tack för att du har lyssnat. Jag är jätteglad att jag fick komma hit. Tack för mottagandet. Och glöm inte bort Jesus.